och välkomna ska ni vara till Jag har snart ett klassrum som ska sättas, jag skriver det där, classroom, så. I förra avsnittet, eller ja, jag kanske ska säga vad serien heter. Minst 5x5, men det är bra, det har vi uppfyllt. Vi tar Armory här också, Armory. Så i förra avsnittet utav den här eminenta serien som är Prison Architect, ja det har ni koll på i det här laget. Då så var det klart med klassrummen så att jag kunde bygga, eller markera som klassrum. Så ska vi se vad det behöver för objekt här. Vi behöver, vänta, guardlock, jag får säga från där. Kanske att vi skulle ta den innan. Ska vi ta och göra en armory först, se. Vänta då, school desk, office desk. Vi skriver desk, ska vi se vad de kostar. Office desk 30, ja men det är ju billigt. Nu gör vi en office desk. Ja, vi väntar med det. Vi skulle ha 20 stycken såna här. Tror jag. Insan. Nej, vad fan. Så. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio, elva, tolv, tretton, fjorton, femton, sexton. Tror vi får trycka ut så här i mitten. 17, 18, 19, 20. Sådär, nu har vi 20 stycken. Sen ska vi ha en office desk här också. Vänder vi på den så. Sen gör vi en liten stol. Som heter så mycket som chair. Och den har vi där. Så, som har läraren någonstans att sitta. Skoldesk, office desk. Ja. Nej, men då... Och den delen utav education, build a classroom, det har jag gjort. Have 10 prisoners past it, okej. Okay. Men här kan vi få 40 000, så jag tror att vi lägger fokus på få rullians på det här i det här avsnittet. Allra först och främst. Fan vad nice. Jävla nice då. Okej, vi har så där. Vi har en så där. Ja, men det är bra. Det är bra. Jävla bra det. Eller ska man ha en staff då här förresten? Vad fan var det där? Batman där. Nej, det är ju en hund. Jag tänkte. Okej, nu har vi ett klassrum här. Villa classroom. Och nu ska vi se om vi kan dra igång där skolverksamheten. Foundation and Education. Den startar vi på en gång här. Men jag tror att vi ska kolla igenom regimen här. Vi har work, vi har work, vi har yard. Tror vi... utökar vänta då. Kan man göra så att det bara blir så där kan man göra. Eller tror jag. Vi tar work. Så sätter vi där. Ja. Så där. Om vi splittar upp det där lite så. Sen ska vi se free time. Det är väl bra. Ska de få sova? Ja. Jaha. Vänta då. Alltså annars igenom tar vi yard där. Så. Nu är det splittat. Vad är det där? Room requirements. Har vi fått nå? Tror vi gör så här. Vänta då. Ja, men då sätter vi igång. Klockan lite grann sådär så att det händer lite grann. Se det här. Det är bara 5 som tycker att de är väl treated. Men eller ja, det här kanske tar jättelång tid. Få in folk här i klassrummet.
Nu är det ju natten här. Armoring, om vi kollar på den. Vad kostar det att bygga? Weapons rack. Vi gör så här. Ta den där. Weapon weapons rack. 1000 har jag inte ens råd med. Guardlocker. Guardlocker. 200 spänn. Ja, jag sätter den. Så. Vad behöver vi mer? Vi behöver en ett table. Table. Där. Och sen var det weapons rack också. Weapons rack 1000. Men då tar vi spola fram lite grann ända tills vi får lite såna pengar och valör. Vi kanske skulle tända upp här ute på gården, tror jag. Fast det kostar ju pengar också. Men det här, alltså, skulle vi inte kunna ta och fixa de här? Det skulle vara nice. Men vilka är det som fixar det här då? Och materials, finns det typ... Dirt. Om jag gör sådär, tycker jag. Finns det någon... Perimeter wall. Outdoor only. Fence. Aha, där har vi remote handles. Ja, oh, nice. Det är säkert folk som har sagt till om det är tidigare avsnitt. Vad fan? Ja, förlåt. Förlåt. Men... Ja, det var lite längre än vad jag trodde. Är det några andra, några grannar som har påbörjat? Nej, det var det inte. Nej. Ja, men då vi tar ju bort alla tunnlar i alla fall. Vi då kan få in lite pengar så vi kan köpa den sista pjäsen här inne. För att sen har vi... om vi klickar bort den där... Nej, det var den. Nassign... Two dog handlers, två dog patrol. Men det har vi gjort, ja. Så är det bara till 50%. Vi gör så här då. Rooms, där, då. Ta staff då, men det tar vi här. Nej, jag skulle vilja ha en vägg där också. Viktig jävla vägg. Konkret vägg. Så där. Och så där i och för sig. Där kan jag gå. Nej. Men. Så. Sen tar vi... Har vi någon dörr? Ja, nu har vi 1000 spänn. Nu kan vi köpa den där. Eller gick ut på det först. Way up on rack. Så där, då har vi snart en armor här också. Så. Nu har vi en parole hearing här. Parole officer och parole lawyer. Har vi nå inget där. Här är en massa skit. Nu kommer det i alla fall vara svårare för dem att rymma här. Till exempel här har vi några som springer.
som tror att de kan rymma, men dessvärre inte. Hur fan har ni tagit er hit? Vad är det här då? En garden som bara går och... Ja. Jag menar att ni ska vara där ute, tror ni? Tror inte jag. Här, vänta då. Danger level is low and is increasing. Okej, men det är så länge den håller sig på låg nivå. Så. Men här, det är ju folk som är ute och går. Men alltså, vart kommer de utifrån? Har vi någon lucka någonstans? Vi har... Här är det ju... Nej, okej. Det är inga luckor här. Nej. Nej. Ser bra ut här. Och nu håller jag på och sjunker. Här hittar vi en borrmaskin. Jaha, ja. Nej, men annars då. Den här hade vi. Och den där hade vi klar nu. Jag ser att det är skolgången, men det är ingen som har börjat gått i skolan än. Just det, vi skulle behöva ha en tvättstuga här också. Så vi har inte pengar till det. Så då får det lugnas. Vi får lugna oss med det. Dörrar kanske vi ska peta ut där. Vi skulle ha staff door, sätta en där. Och sen sätter vi en där och en där. Så. Då kan de gå in där, staffen alltså, och patrullera här på området, tänker jag. Jo för sig, om vi, för vi kan ta in två fångar till här, ser jag. Så. Och den här skulle vara så jävla rart att förklara, men vi bör, jävlar. Ja. Nu är det yard, men kan vi inte göra så här då? Vad är på den här? När det är yard. Var det regime här? Ja, men där är det redan så. Det är inte mycket yard här. Minimum security. Men här skulle man ju försöka kunna göra en yard där istället. Och så sätter vi work. Där. Då är det work. Ja. Nej, men då har vi segregerat det här lite grann. Så. Eller vänta då. Vi sett. Sätter en yard där också. Så. Man kanske sätter work där istället. Ja. Så gör vi. Och för work, det inkluderar typ när de är i skola och när de är här, till exempel alkoholterapin. Och så hade jag två prisoners på vi. Ja, det är säkert. Det säga, det är 14 timmar kvar. Byråkrati, är det någonting vi ska, för de kostar väl pengar de här också, så att det är inget som jag känner att jag lägger pengar på just nu. Men vi har, skulle ju behöva ha två stycken armed guard här. Note, each armed guard requires his own locker in the armory. Okej, okay. Så då gör vi en till locker. För vi behöver två stycken lock.
Locker. Guard Locker, 200 spänn har vi inte råd med. Nej, men om vi spolar framtiden lite grann då, så får vi snart en. Alltså det är, jag är sämst på att hushålla med pengar. När man väl tycker jag, nu har jag skitmycket pengar. Men alltså vi får ju 40 000 när vi är klara med den här. Och om folk bara kunde leta sig till klassrummen någon gång. Eller måste man ha någon teacher någonstans? Det finns ju inte. En advokat kanske. Advanced staff member locked. You require legal. Okej, okay, ja men det. Vad gör den där då? An all staff member that helps you bend some of the rules for greater control over your prison. Ja, okay. Kanske man skulle lägga fokus på sen. Guardlocker, nu har vi ju råd med det. Guardlocker, där hade vi den. Sätter vi en sån där. Då har vi plats för två såna. Men den här skulle vi kunna flytta hit sen. Kanske. Men här är inte klar. Eller är det... Vad väntar vi på här? Är det där eller? Är det här? Är det någon pillerburk? Ah, de kan ju sno där. Det glömde jag bort. Mm-hmm. Det skulle vi behöva ha en metalldetektor till att se. Men det hjälper väl inte för det där. Om vi tar och stationerar en polis här. Istället. Så. Finns det någon annanstans vi vill ha någon polis stationerad? Ta där. Och där. På stapel och... Där du väntar ta. Nej, vi tar bort den där. Så, för de är ju så snälla i de här. Det är ju... Men vi har fått in lite pengar nu. Vad kan vi göra med dem? Kan vi... Vi har... Hur ser det ut på education fronten då? Kan vi inte kolla hur man one prisoner passed the general education course. Vi hade ju fått igång, hade vi inte det? Programmen all rooms booked foundation education. Va? Stopp. Foundation education. No teacher. Jaha, ja, men det är väl långt. Okej, så där ja. Nu har vi fått igång den där. Eller ja, så för den. Nu har vi ingen... Ja, en psykolog som kör det där. Eller? Ja, ja. Ja, vi höjer upp tempo så det händer någonting på det här. Vi har ju 40 000 här som vi... Å andra sidan... Nej, får se vad det här byråkrasen. Vi skulle kunna ha anta en till grant. Vi kan ha tre grants igång samtidigt. Så vi får lite pengar. Grant, vad vill du ha då? Inmate nutrition. Unlock health. Serve a single low quantity low variety meal for 2 days. Serve 3 high variety high quality meals for 2 days. Single low quantity low variety. Det är jätteböket. Man får 15 000 för. Ja, vi kör den också. Och den fick vi inga pengar för. Men om vi går in här då i och kollar på vart var det där policyn här. Vi tar low meal variety low. Hur sätter vi där ska vi göra i 2 dagar då. Fast bara en gång om dagen så då får vi ta bort lunch eller kvällsmaten där. Hur gjorde vi det då? Det är regime.
Free work. Eat. Eat. Då tar vi work här istället. Work, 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 work. Work, work. Så. Bra. Då får de bara kvällsmat. Eller vänta då. Så här istället. Eat. Då tar vi där. Mm. Nu ska vi se hur det här blir då. Så, men det kommer väl bli klart i nästa avsnitt, gissar jag. Eller, kommer inte kunna börja med det först nästa avsnitt. Men lyft sig, nu är det ju mat. Prisoner intake. Nu ska vi få 2 stycken fångar här om en timme. Som spolas fram så att... Nu ska vi ha låg kvalitativ käk här alltså. I 2 dagar i sträck. Mm. Serve a single low quality, lower the meal for 2 days. 6% klart på den. Lower the meal for 2 days. Low quantity. Ja. Jag får se hur det går. Two are resting. Okej, noll are resting. Så nu får vi 2 fång. Eller så här. Nu bryter ut slagsmål. Det är mindre bra. Det verkar ha bläder. De har ju inga... toalett, vad fan? Vart har ni varit då? Clothing. Ja, men clothing, det kan jag förstå. För det skulle vara nice. Nu har jag ju 2000 spänn här. Den här hundkannen, den skulle kunna ta bort tuppert. Ja, men den här skulle jag kunna få igång här. Armguards var det. Så en 2 dog hands, 2 dog patrol. Ja, men då har jag fixat och 2 armed guards. Har jag råd att anställa 2 armade armed guards? Vad säger jag? Jo då. Nej, en har jag råd med. Jag behöver lite mer pengar. För då får jag 15 000 och enkligen kan jag göra någonting. Då, så att se om vi kan få. Och han står bara där. Men man kanske skulle assigna han till någonting. Deployment är det. Arm patrol. Du får gå den här rundan då. Men om vi utökar den rundan också. Ända bort hit. Så gör vi så där också. Så. Så ja. Ja, då har vi en armed guard. Snart har vi råd med till. Nej, där gick vi back. Vad står det? Reform någonting. Reformerings reform program session. Ja, det är väl antingen här eller där. Vänta då, det kan ju vara skolgången här. Den verkar inte ha kickat igång. Eller folk och käkar eller? Så hur går det med det där? Feed all prisoners 4%. Ja, men det är skitsamma. För nu har vi 18% på den där. Och vi serverar en... Eller ja, är det nu den serveras maten? Så att de får en lågkvalitativ matomgång här idag. Men! Jag tror att vi är lagom dags att runda av detta avsnitt. Nu fick jag lite cash, så snart har jag råd att anställa en till sån här vakt. Men jag
ja, vi rundar av här för idag. Får tacka för att ni har tittat och på återseende, puss och kram. Hej!